Jag gillar män. Hej boys och grills, idag ska vi speedrunna Minecraft very fast. För att vi är så bra på det, verkligen. Vi är very fastest, bestest, goodest players on Minecraft ever history. And yes. I hope you like very good content. Synkriget, det hade vi när vi sov över. Wow, hej! Jag köpte ens ett svärd, det är inte smart. Jag skulle bara köpa någonting annat. Du behöver en till guld, herre. Du kan få en till guld av mig. Woo! Så nu kan jag vakta så att ingen kommer här. Och dödar oss. Blåa redan börjar reacha över till guldön. Guld. Vilken guld? Eller med dia. Very good. Diamond. Vet du vad, det ska jag också göra så fall. Finally, a worthy opponent. Jag kommer säkert trilla ner och fucking brutalt dö nu, men jag trodde att det var våran sängel. Jag har inte spelat så mycket Minecraft på ett tag nu, så... Alltså, du vet att vi inte ens byggt in våra sängen. Och det är nej, det är inte viktigt, det är inte relevant, okej? Okay? Men alltså för fan så tar du mina grejer. Jag har inte gjort det. I'm in big needing om vi är nu. Och du bara. Haha. Haha. Jag suger. Nej, du suger. Åh. Ja, men. Du suger. Nej, jag har gått lax. Kan vi köpa? Jag vill göra det. Jag vill göra det. Nu har vi very stark där. Vi ser att jag är väldigt pro på det här spelet. Yes. No. Who are you talking to right now? Who are you talking about right now? Din mamma! Din mamma, bre? Din mam. Din moder. Alltså, Anton säger din moder. Så jag vet exakt om det är han som flirtar på mig. Jag gillar män. Men han gjorde det på en tjejscouternas mobil. Din moder. Ja. Ja. Jag sa så här till honom, kan det vara Anton? Och han sa nej, det är din moder. Och wow. Så här, fuck you Anton. Det är så här en grej som man måste vara om man spelar Bed Wars Gate. Yes, då är det lugnt. Bed Wars med killar i alla fall. Wow. This is controversial. Wow. This is Elon Musk. Jävlar. Ah nej, det kommer folk över till oss. Elfon, they're hugging our bed. Din jävla. Alltså, vad gjorde du ens? I guess we'll never know. Everybody was coming for fighting. Jag har mitt en halvbåda där. Alltså, fan, min spridning. Kommer de? Nej. Alltså, fan, ta stora delar av grejerna. Jag har två stycken, men jag behöver en guld. Jag fick en guld. Du vet att det kommer också. Det är inte en vit jävel som kommer. Wow. Jag tycker att det är kummet som är vitt. Alltså, det är jävla... Sämst. Jag hade ett halvt HP. Vilken tur att jag äger då, på det här spelet. Jag har det, jag har det. För att jag har tre, två samtidigt fram. Yes, yes. Yes, samtidigt fram. Jävla, emeralds, emeralder, rich. Diamonds, rich. De kommer igen. Men alltså, vad fan, nu kommer ju båda också. Alltså, det jävla... Man, I'm gonna break my monitor, I swear! Jag dödade mig själv. Hjälp! Säg till om du blir död. Jag ser dig där. Ah, yes! Åh, fan. Åh, för fan, vilken ankle break. Hjälp! Börja med att bygga in den nu. Ching Chong. Va, vänta, de blockade min comment. Hang Fong Ching Chong. As it breaking our rules because it involves encouraging violence and hatred towards other players. Är det hatred att bara snacka kinesiska? För då är det för fan racist high pixel alltså. De bara, det är dåligt att prata kinesiska.
Bad. Jag menar, jag håller ju med, men... This is controversial. Hur fan kommer han dit borta? Okej, nej. Du bara så titta på mig såhär. Nu snubbar man fan cancer. Den där snubben står och kollar på oss. Hur fan kommer han över dit liksom? Det liksom i hans huvud ser det ut som att han ställer 1000 frågor, men det är vi som borde fråga frågorna liksom. Du dödade han är ju pro alltså. Och jag fick honom. Det var ha, okay. Jag hade ett halvt HP kvar. Eller jag menar, jag hade fullt HP. Haha, okej. Vad bra. Grej på våra... Alltså, du satt att jag... Alltså, vi fan är på väg över den jäveln. Åh, oh, fan, han överlevde. Jag råkade slå honom så att han överlevde. Som tur är så hade jag ingenting på mig. Nu måste jag spara till någonting som jag vill köpa. Okej. Okay. Oj, jävlar. Båda är här. Våran där. Pennywise. Oh, jag fick båda. De kommer, akta. Åh jävlar, jag såg honom inte ens. Jag trodde... De är ju du och våra grannar. Fan, inte dö på den här jäveln. Alltså, han är på tusen ping också. Jag har inga block. Åh jävlar, de har för fan diamond byxor. What the shit. Det är inte Ferris. Han hoppade ner. Jag voidar. Oh my god, vad snygg jag är. Det är du inte. Det kommer att märka när vi gör face reveal på 2000 prenumeranter. Don't exact. Forget that guys. Face reveal på 2000 prenumeranter. Fy fan, vilket snyggt. Du kommer över ifrån och jag kommer sidleds samtidigt. Okej. Fick nej, det kräver jag väl. Ja, det var nära att jag kunde göra det. För fan, de har obsidian ju. Jag fick det han också. Jag kommer dö nu för att jag har... Jag hade ett... Ja, vänta det. Han... ett och ett halvt hjärta. Du måste döda honom. Alltså, vad fan? Fan. I'm gonna break my monitor, I swear! Fan håller han på med? Hur många pingar är han? Typ 5 miljoner. Åh, jävlar. Fan håller han på med? Hemskt. Fy fan vad dålig jag var. Vi borde typ samla, gå in till mitten. Ja, men alltså jag försöker samla upp till en boom. Till en boom. Så jag... very stark. Jävla 11 CPS. Jag är också CP. Jävlar, 100% CP. Ja, det är röd över oss. Ja, oh, nej, det är... Oh, shit. shit. Och det är han, där är han. Röd här, han försöker ta våra grejer. Det ligger ett svärd i kistan ifall vi dör. I think my brain just committed suicide. Ifall, ja, vad bra. Ja, jag vet. Men vi kan köpa pilbåge. Visst, det kan vi göra. Jag gör det. Jag kan inte svara på det. Jag sa inte hej Siri, jag sa aldrig hej Siri. Hur det smakar på min snabel? No. Wow, this is controversial. This is Elon Musk. Teslas kofunderare och CEO. Alltså, jag önskar jag kunde jobba som så här kofunderare. Jag älskar att kofundera på kor. Kofundera på kor, jag trodde jag kofundera på får. Nej, men får är ändå tråkigt. Fy fan, vad får är tråkigt alltså. Och kofundera på. Det är det som är grå fast än längre bort. Åh, oh, vänta lite, jag tror att någon enderpearlade. Fitta, ja det är det. Helvete, jag hörde det. Jag trodde bara att det var enderman, jag sa, för fan kom en enderman hit. Jag också. Och mitt hjärta stannade just. Bling. Oh. Ah. Kom bara springa till någon annan så. Varför plockar du de där? De är ändå i vårt. Med det här kan jag köpa... Oh my god. Du såg inget.
inget att kunna kasino. Jag måste trycka på med dig hela tiden. Jag måste rymma från dig. Men jag teleporterar sig bak. Du har det. Han är ett... snyggt där. Och de kommer. Tranquilo. Tranquilo. Okej. GG. Jag förlorar aldrig. Ni som kollade, jag förlorade aldrig. Det såg ju game inte over. Game inte over. Ludvig förlorade aldrig. Exakt. Kolla, jag förlorade aldrig ens.